Sen måste det vara Mr. Potato överlev. Vad jag vill jobba som var den bara. Så blir min bassa där. Blir min bassa. Blir min bassa. Nej, gjorde hon? Gjorde hon det? Ja. Jag sitter i den där soffan. Min soffa. Där sitter inte Ellen. Där sitter jag i kvinnan. Nej, det inte sitter jag. Det var sitter. Det är Ellen napp. Det är min napp. Där jag sover där. Därför jag har min napp. Jag har min napp. Så jag har min napp. Oj, man nappar så väldigt bra då. Har du slutat med napp? Nej, jag har slutat med napp. Jaha. Jag har en napp. Nej. Jag har en napp och får ta med då. Ta en liten napp och då får jag ta en loppig tjur. Det är vuxet och inte annat. Nej. Ja. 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 Smakar bra? Mm. Mm.